Vi ska runda av med lite Lisa för själen, lite musik. Det ska vi absolut göra. Imorgon så blir det lite glasstema. Ja, vi ska göra glass. Vi ska göra glass, det kan också vara bra för själen ibland. Ja, lite varje. Vi gör det. Ja. Ja, nu blir det, det är Oscar Skarp with Guest. Och guest i den här låten är Lynn och Andy Filler. Och låten heter Twilight. Tack för idag. Idag. That's where we'll meet. Did you ever feel like you don't belong anywhere at all? Did you ever hear someone speaking but can't know where from the call, and it's too dark to see? Yet clear as can be, it's not struck by sharp rays of light, but just right, it's just right, saying the in the twilight. Whoa, on that's where.